Jag heter Rickard Linde och jag arbetar på den gröna och liberala tankesmedjan Fores med det digitala samhället kallas programmet. Och som ni ser så kommer det här bli betydligt mer lättsamt än allt annat ni har hört på internetdagarna. Och det börjar så här att i november 2009 så exploderade nyheten att klimatforskare vid University of East Anglia hade undanhållit forskningsresultat om den globala uppvärmningen och framförallt då forskningsresultat som visade att människans påverkan kanske inte stämde. Och nyheten spreds ju direkt över en dag och den genomsyrade hela debatten därefter ända fram till och över klimatmötet i Köpenhamn som började ett par veckor senare. Och det lamslog den politiska processen. Och det var som att utan klarhet i den här frågan så tappade processen kraft och momentum. Så förhandlingarna blev ju, som många säkert känner till, ett misslyckande. Och det som är väsentligt här för vårt sammanhang, det är att människor har ofta väldigt svårt att hantera osäkerhet. Och det var det här avslöjandet så att säga levde på. Och det används för att påverka människors beteende. Det används för att manipulera. Och den som kanske tror att det här var en slump, att det här läckte ut, så finns det väl dokumenterat att det inte är så. Det kommer ut en film, det kanske har kommit ut en film, som heter Merchants of Doubt. Global Warming My Ass. Den bygger på en bok där ett antal forskare, man visar att det finns ett antal forskare som jobbar aktivt med att sprida forskning som sår tvivel. Så vad innebär det då att hantera osäkerhet för våra ämnen, för molntjänster och för internet? Det är väl en del av det jag tänkte prata om idag. Så innan vi fortsätter. Vi lever med osäkerhet. Och det här är en kort överblick av vad jag tänkte prata om. Vi lever med osäkerhet. Och det är liksom en följd av alla olika sorters kopplingar som vi gör i världen. Och det här kan påverkas med hjälp av enkla tjänster som är begripliga. Vilket bidrar till internet som samarbetskultur. Det motverkar FUD, som jag kommer att prata lite om senare. Och det hjälper oss att hantera vår integritet. Och för er som är vakna när jag är klar så kommer även en hemlig bonus. Men jag tänkte börja med lite att titta på vad är det som är nytt med internet? Vad är det vi inte hade förut som vi har nu? Ja, det är ju inte tryckt text, för det hade vi 1455. Det är inte foton. Det är inte ljudinspelningar som Edison var först med. Det är inte film. Det är inte ens 3D, vilket man började med redan 1922. Nej, utan det nya, det är ju det här. Kopplingar. Och nu får den här webblänken symbolisera alla typer av kopplingar, inte bara för webben. Och även ska jag lägga till det här. Att alla kan göra kopplingar, att vi alla kan göra kopplingarna, det är också nytt. Det hade vi inte förut.
Och varför är det här viktigt då? Jo, vi har, många av oss har länge missförstått, skulle jag hävda, kopplingens betydelse. Och det här kan vi se som exempel på det när bloggar blev stort och senare även när Twitter blev stort. Så var ju liksom vardagskritiken att varför skulle jag vara intresserad av vad folk äter till frukost? Och det är man ju kanske inte så ofta. Men då missar man liksom var i värdet består. För de är inte i de enskilda inläggen. Utan kopplingarna visar vilka idéer som är viktiga. Vad är folk bryr sig om? Så vi bestämmer tillsammans vad som är viktigt. Vad som är värt att uppmärksamma. Så nyheter som ingen visste var nyheter förrän tillräckligt många sa att det här, det är en nyhet. Och med makt över kopplingarna så kan vi påverka vad som är viktigt och oviktigt, vad som är sant och inte sant, vad som är rätt och fel och hur de här sakerna relaterar till varandra. Så det är en oerhörd makt som vi har fått på grund av nätet. Kopplingarna anger någon typ av riktning och rörelse. Och de anger hur debatten och i förlängningen också då hur samhället utvecklas. Och som en liten side note så tror jag att kopplingarna är en väldigt viktig anledning till varför många upplever övervakning var så smärtsamt. För den slår precis mot just det som är det nya med internet. Kopplingen då mellan, det kan vara e-postadresser och klockslag, meddelanden, det som kallas metadata. Och det är inte så svårt att förstå att om den här övervakningen leder till att vi blir försiktigare med att göra kopplingar så förstår vi vad det innebär. Det blir inte bra. Den här killen, han heter Doc Searls. Han har skrivit en bok som heter The Clue Train Manifesto tillsammans med ett par andra amerikaner. Han är journalist och bloggare. Han är faktiskt svensk ättling. Och han uttrycker internets grundregler ungefär så här. Ingen äger det. Alla kan använda det. Och vem som helst kan förbättra det. Så när vi ser på det konceptuellt så här så känns inte, så är inte internet speciellt komplicerat eller komplext. Men när vi sammanför olika delar så kan det bli rörigt. Så vad är det egentligen vi kopplar? Vad är det internet består av? Och det tänkte jag försöka beskriva här genom att bygga ett e-postprogram som en illustration. Här har vi då en databastabell med två e-postadresser. Det är Emma och Sune som är vänner. Och Emma skickar ett meddelande och då läggs det in i en annan tabell med för meddelanden. What's up, Sune? Och när det här skickas till Sune då läggs även in saker i en tredje tabell som kopplar ihop meddelandet med mottagaren. Så vi har meddelande nummer 15 och vi har e-postadress nummer 2. Och det där är konceptuellt sett det enda som behövs för att ett meddelande ska nå den här personen. Ska komma fram till Sune och han svarar. Och en ny post läggs in i databasen.
Och nu tänker säkert några här som kan lite om programmering att så där gör man ju inte alls ett e-postprogram. Och det stämmer ju. Men min poäng är att på den här nivån så är vi människor ganska bra på att tänka kring de här koncepten. Det här kan vi hantera väl med relationer. Hur hänger det här ihop? Meddelandena, personerna. Vad kan vi göra för typer av kopplingar? Det är på den nivån som vi kan vara ganska kreativa. Det vi inte har så lätt för, det är att tänka kreativt samtidigt som vi försöker tänka på till exempel var någonstans befinner sig de här meddelandena. Eller hur ska de komma från en plats till den andra? Om det är 4G eller om det är IP version 6 eller hur det nu ska gå till. Så nu tänkte jag svära lite här i kyrkan och säga att ju mindre vi behöver tänka på geografi och distribution och överföring, desto bättre är det. Eller ju mindre folk kan, eller ju mer folk kan tänka på relationerna mellan information, vilka informationsbitar som hör ihop med vilka och varför de gör det, desto bättre blir resultatet. Men tillbaks till klimatförhandlingarna i Köpenhamn och våra manipulativa vänner i oljeindustrin. De här avslöjandena visade sig vara inte signifikanta för klimatförhandlingarna eller för klimat för forskningen kring den globala uppvärmningen. Den pågår, vet vi nu. Det visste vi även då, men det var osäkerhet kring det. Och det är människan som är det stora problemet när det gäller de frågorna. Och vi i mjukvaruvärlden har också upplevt liknande saker. Och det kanske mest kända exemplet står Microsoft för. För i oktober 1998 så läckte det här ut. Det kom ungefär vid Halloween, därav namnet. Och det här är strategidokument inifrån Microsoft som beskriver hur man resonerade kring hur man ska jobba gentemot Linux. Och man såg Linux som ett hot. Det var tydligt och man presenterade olika metoder för det här. Hur ska vi hantera det? Och Eric Raymond som publicerade det här, han ser ju också i efterhand som att det var en väldigt, det var nästan som en hyllning till öppen källkod. För Linux framstår som så, och öppen källkod framstår som så oerhört bra i de här dokumenten. Och det Microsoft använder sig av, eller som har blivit väldigt känt, är ju då FUD. Rädsla, osäkerhet och tvivel. Det är liksom en metod som man använder och det dokumenteras det finns med i de här dokumenten hur man jobbar med det. Och det går ju liksom ut på att man kan till exempel sprida rykten om att en konkurrerande produkt, den får Windows att krascha. Och med följden att Microsofts egna kunder, företag som betalar en massa för Office, för hela företaget, så de blir försiktigare med att byta till någon annan, till exempel till Linux. Och nu visar det sig att, vad jag har förstått, att man inte använder FUD gentemot Linux. Man konstaterar att det inte skulle vara effektivt, utan man körde på andra metoder. Men det var första gången man fick se tydligt att det här är något som företag gör och använder aktivt. Det är marknadsstrategi. Och det bygger på själva idén att osäkerhet får oss att stanna upp och tveka. Och det här för oss tillbaks till kopplingarna.
För internet har ett motmedel mot FUD, nämligen vår samarbetskultur. För i motsats till den här tveksamheten som FUD leder till så är internet ju en väldigt produktiv plats. Och det skulle jag då hävda beror på att internet är en samarbetskultur. Och det är något som genomsyrar internet på alla nivåer. Från det fysiska, att vi kopplar ihop datorer, till någonstans runt 70% av alla världens servrar idag är ju bygger på öppen källkod, huvudsakligen Linux. Alla de stora webbföretagen som Google och Facebook och så har ju Linux som grund. Och det har skett via liksom öppna samarbeten. E-post och World Wide Web är protokoll. Det är, vad ska man säga, överenskommelser eller regeluppsättningar som säger det här måste man göra för att kunna skicka ett mejl och att det ska nå den andra. Den andra ändan. Eller så här måste du utforma en webbsida för att den ska liksom fungera på folks datorer. Så även det är en typ av samarbete. Och så har vi ju såklart webblänkar som på något sätt manifesterar det här, den här typen av samarbete. Och på Facebook och Twitter, ja, det handlar i princip bara om att dela och sprida information med varandra. Vilket oftast kan ses som en typ av samarbete. Och där hade vi den. Och det är ju ett samarbete mellan användare då. Det är lite olika typer av samarbeten. Men så har vi samarbeten mellan utvecklare och GitHub är ju liksom praktexemplet. Har nära 12 miljoner användare som alltså jobbar med utveckling. Man matar upp programkod så att andra kan titta på det, göra justeringar och i sin tur skicka tillbaks. Och på det sättet så utvecklar man mjukvara. Och det här är ju på något sätt grunden då till i princip all öppen källkod. Att man samarbetar med hjälp av den här typen av verktyg. Så en samarbetskultur. Och det går liksom ut på att dela arbetet i mindre delar. Så att vi sen kan koppla ihop dem på olika sätt. Lite som i mitt e-postprogram. Även om det är lite för simpelt för att det ska räknas. Men sen här är ett annat exempel som heter Fargo. Är det någon här som har använt det här? Ja, det här är en outliner. Om man ska skriva ett anförande så kan man använda den här helt enkelt. Ungefär som i Word. Att man gör en outline. Och, men det speciella med den här är att alla dokument sparas i Dropbox. Och Dave Weiner, som då är den som har gjort det här, han har liksom gjort det både för att han tycker det är effektivt. Och, men han gör det som ett argument för ett sätt att utveckla som han vill sprida. Och det är ju... Och det är någonting med användandet. Ni kan prova och se hur... Eller jag upplevde när jag testade att det är någonting väldigt tillfredsställande med att ha dokumenten. Att det är jag som kontrollerar var dokumenten finns. Och det som det här också är ett exempel på är ju att det går att bygga molntjänster på ett mer distribuerat sätt. Han har liksom varit lite kreativ med det. Och det är någonting som stärker användarna. Så det är som en princip kan man tänka sig. Och han har även gjort, Dave Weiner har även gjort en koppling mellan WordPress och Facebook så att när han lägger ut någonting på Facebook så dyker upp hans WordPress-blogg då. Så han är ju liksom en champion för the open internet. Han vill ju liksom visa att det är bra när information kan finnas på flera ställen. Och så.
Och Dave gör då tjänster som bygger på något som Doc Searls kallar World of Ends, som nämndes, om det var du som nämnde det tidigare, eller hur han är. Ja, men att intelligensen finns i nätets ändar. Inte i distributionen mellan ändarna. Och det här kan vi då se, det finns ju om vi ringer eller skickar meddelanden, det finns en mängd appar och tjänster för det. Det finns flera miljoner radiokanaler i liksom en app. Även här då är intelligensen ute i änden hos i min telefon, men också då hos den som sätter samman alla de här kanalerna och skickar i den änden. Till och med säkerhet görs ju bäst i ändarna, kan man säga, med end-to-end encryption. Det här är Emmas meddelande som jag krypterade. Och när man dekrypterar det så får man det där. Och då är det bara Emma och Sune som kan läsa det här meddelandet, som kan dekryptera det då. Och jag skulle nog även hävda att snabbhet är också någonting som görs bäst i ändarna. Att en del av våra problem idag, till exempel om ni har följt Facebooks instant articles, som ju ska gå snabbare att ladda, är ju som ett symptom på att webben har blivit ganska trög. Vi har enormt många såna annonsnätverk. Varje webbsida så ska det ploppa upp ett antal annonser, och de kommer alla via JavaScript, och så sidorna blir ganska tröga. Men även, skulle jag nog säga, för att webbutvecklare är slöa och inte, ja, man använder de verktyg som finns. Och jag kan tycka att WordPress borde nog kunna ha som default ett tema som är ganska mycket mer slim och liksom som laddar snabbare. Men då, i en miljö där vi människor kan göra som vi vill, så blir ju resultatet sällan speciellt enkelt. Och det här är som en nyckel till våra problem, nämligen att de är självförvållade i viss utsträckning. Och då, om då klimatproblemen i Köpenhamn och Microsofts FUD skedde avsiktligt, så skulle jag nog hävda att på internet så lyckas vi liksom åstadkomma FUD gentemot oss själva helt oavsiktligt. Och det är då på grund av, som en följd av den här samarbetskulturen. För nu så kopplar vi ihop saker när vi förut höll isär dem. Och på 70-80-talet då var informationskällan Claes Elfsberg. 7:30 på Rapport så meddelade han de 10-15 saker som hade hänt det senaste dygnet. Det fanns liksom inga rullande banners längst ner i tv-rutan och så. Och sen så gjorde vi själva kopplingarna på fikarasten med kollegor. Eller i skolan kunde samhällsläraren ta upp ett ämne som liksom väldigt nöjt hade upptäckt hade att göra med det man precis studerade. Det var liksom på den nivån som kopplingarna gjordes. Så vanligt folk gjorde väldigt få kopplingar som andra då kunde ta del av. Till skillnad från idag, då vi har Facebook och Twitter och Instagram och Wikipedia och bloggar och en miljard företagswebbsidor. Vi kopplar, var och en av oss kopplar ihop saker, kanske mellan 10 och 1000 saker varje dygn. Och maskiner gör kopplingar utan att vi ens deltar. Så det finns vissa anledningar att känna osäkerhet och rädsla och tvivel inför allt detta. Det skulle jag säga är normalt. Men så ibland så gör vi saker som skyddar människors integritet. Det kan vara webbtjänster och appar som får oss att känna viss klarhet. Och där vi liksom kan vara oss själva mer än med något annat verktyg. Och det här exemplet tar jag upp inte för att det är perfekt. Men Snapchat raderar ju meddelandena efter att mottagaren har tittat på dem. Och det är också lite av ett kreativt förhållningssätt till vad det är. Vad liksom kommunikation går ut på.
Men oftast så talar vi om integritet ungefär som en låda. Att antingen så har jag min information, jag i min låda, eller så liksom ger jag den ifrån mig. Och Marcus Bylund som jobbar som forskare på SIX, han skriver om det här i sin bok Personlig integritet på nätet, som vi på Forus har gett ut. Och som jag har med några kopior av om det är någon som är intresserad. Han skriver om det här och tar upp några andra perspektiv av hur vi kan förstå integritet. Bland annat tar han upp att det är en skapande aktivitet och att den är kontextberoende. Till exempel så gör vi skillnad på integritet när vi är här eller när vi sitter vid frukostbordet. Det innebär olika saker och behöver hanteras på olika sätt. Och Marcus tar upp att på nätet så borde det även vara så. Vi borde hantera de här sakerna på olika sätt. Så man kan tänka sig att vi skulle ha konferensintegritet och vi skulle kunna ha patientintegritet eller vad det nu kan vara vad gäller just nätet och de tjänster vi använder. Men att vi har ett mer att vi går in lite djupare i de frågorna, för som vi talar om eller som debatten talar om integritet idag, så är det som att man gör ett ganska stort misstag. Man antar att integritet handlar om en sak när det egentligen kanske handlar om något annat. Men för att då integritet som en skapande aktivitet ska fungera, då behöver vi samarbeta och vi behöver mer öppenhet för att det ska fungera. Eller vi behöver kanske inte mer, men vi behöver öppenhet för att det ska funka. Och som jag uppfattar det så är öppenhet numera en samhällsnorm. Vi utgår ifrån att information ska finnas öppet tillgängligt. Och med en mängd undantag då såklart. Men det är default. Och då kan vi se, vad är det nu då som det finns mycket av på nätet? Ja, det finns mycket av är tekniskt, vad ska man säga, teoretiskt tillgänglig information. Och Creative Commons har mer än 800 miljoner verk licensierade för återanvändning. Flickr anger att de har mer än 300 miljoner foton licensierade för återanvändning. Så vad är då problemet? Ja, ett problem skulle jag säga, det är att det här är tekniskt och teoretiskt tillgängligt men inte praktiskt tillgängligt. Jag kan göra en liknelse då. Det här är lite av det vi har som en samling tidningsannonser. Och det vi saknar är mer av det här. Och då menar jag liksom inte databastabeller för utvecklare, utan nu menar jag på framsidan mot användare. Och vi på Forus har gjort en tjänst som heter migrationsinfo.se som ett exempel på det här. Eller egentligen den här tjänsten, vi gjorde den först och sen kom jag att tänka på de här sakerna utifrån det. Där samlar vi statistik och fakta från källor som vi har valt ut. Det är, Migrationsverket och det är SCB och det är en del forskningsdata. Och det är information som finns tekniskt på nätet, men det är ganska svårt tillgängligt. Många gånger är det långt inne i ett forskningsarbete eller någonstans i SCBs databaser. Så vi har satt ihop och presenterar det hela enhetligt i syfte att man lätt och snabbt ska kunna få svar på en fråga. Vad händer med lönerna när invandringen minskar eller ökar då, till exempel? Och trafiken till den här har då exploderat såklart. Den har faktiskt fördubblats varje år sedan vi började. Och nu i år så är det väl som att den kommer att mer än fördubblas då. Både lite roligt och lite smärtsamt kan man nästan säga. Men det är roligt att se att folk faktiskt får fakta i. Och det var liksom också tanken med det här till valet 2010. Att politiker skulle kunna kolla upp i en debatt. Stämmer det här verkligen? Ja, nej, det gör det ju inte. På ett någorlunda enkelt sätt. Och grejen är,
Ja, jag tror att det borde göras fler migrationsinfo. För när information blir praktiskt möjligt att använda, ja, då kan vi liksom förstå det, vi kan kritisera det. Och det i sin tur skyddar vår integritet, det stärker människor. Och nu kommer vi här till den här hemliga bonusen som jag lovade. Att ju mer som internet framställs som något kaotiskt, desto lättare är det att lagstifta på en massa dåliga sätt. Men då i motsats till det, att när internet blir klart och begripligt, så blir det inte bara bra för användaren, utan det stärker opinionen för ett fritt och öppet internet. Så vi har förmågan att göra det här, men vi måste göra det. Och på det sättet liknar det ju klimatförhandlingarna som börjar i Paris på måndag. Men vi har den angenäma skillnaden att vi inte behöver vänta på att statsöverhuvudena ska komma överens. Så för att sammanfatta. Vi lever med osäkerhet, och det kan man se som en följd av alla kopplingar som vi gör eller som finns. Vi kan ändra det här med hjälp av ganska enkla tjänster som är begripliga. Det bidrar till internet som samarbetskultur. Det motverkar FUD. Det kan hjälpa oss att hantera vår integritet. Så vi kan fortsätta bidra till människors osäkerhet och liksom bilden av internet som är förhärskande idag. Och som jag kan uppleva är liksom en följd av industrisamhällets syn på internet. Och som är ett ganska stort missförstånd. Eller så kan vi agera och skydda integritet och komma vidare. Och det är liksom vi som gör det, och internet är inte tv eller konsumtion. Och vi kan se 12 miljoner pers på GitHub som jobbar inte primärt för egen vinning utan ur någon sorts samhällsperspektiv. Och det här är en så oerhört konstruktiv miljö. Och vi gör det här för att vi brinner för det och för samhällets bästa. Och jag skulle nog hävda att det här är liksom en mer rättvisande bild av verkligheten, och den behöver vi jobba med och få ut för att komma framåt mot ett, liksom, ett bättre internet. Tack! Jaha, några kommentarer eller frågor till Rickard. Låt mig ställa en fråga medan ni funderar då. Hur det du pratar om, samarbete, kopplingar. Om vi går tillbaka till det Nurani var inne på, liksom de grundläggande infrastrukturfrågorna. Alltså vilken typ av miljö, så att säga, gör det här bäst? Man kan ju tolka det på lite olika sätt. Med decentralisering pratar du om då att ja, det är, men samtidigt så mycket av samarbetsmiljöerna som du tog upp, det är ju traditionella molntjänster där man liksom rent tekniskt centraliserar och lagrar informationen på ett ställe. Vad liksom... Ja, bra fråga. En sak är ju att vi behöver vara försiktiga med, eller vi behöver se till så att vi kan fortsätta göra olika typer av kopplingar. Jag tycker man kan se Facebook är ju som ett dåligt exempel på det, för att tjänsten som den är utformad är ganska förvirrande. Jag vet liksom inte vad som händer med de meddelanden jag matar in, och de försvinner och länkarna bryts. Det är ju, ja, jag skulle väl hellre se någonting annat då. Så det är ju liksom en sak, men det är ju utformningen av tjänsterna. Jag vet inte riktigt, för det handlar egentligen om förutsättningar för att kunna agera på de här sakerna. Om vi ser saker som skulle göra det svårare,
Eller så här, nu håller jag, om jag ska gå till den här e-postprogramsliknelsen eller exemplet, så är det ju mer vi kan tänka på den nivån. Och nu är det ju lite absurt för jag visade någon sorts databastabeller, men när vi, ju mer vi kan tänka på de här relationerna och kopplingarna, desto bättre. Så det blir som en måttstock. Mm. Och vad det innebär för, ja, man kan väl se, kanske domännamnsystemet är ju en utmaning, kan jag tänka. Jag blir ju lite som datalog, så känner jag att en vanlig IP-adress är ju att föredra. Då slipper vi liksom mycket av strulet med det där, och då kan vi bara lösa det tekniskt. Men å andra sidan så tycker jag ju att webbadresser är helt fantastiska och ganska nödvändiga för att länkar ska funka. Och det, de går att läsa, man kan se om det är något som har brutits och så. Så att, ja, ja. För att följa upp, alldeles strax ska jag släppa in dig. När du tog det här exemplet om liksom, att oljeindustrin kunde liksom kontrollera och sprida, då trodde jag att du skulle komma in på vilken, liksom, vilken makt har de här liksom, som kontrollerar våra kommunikationsflöden idag. Alltså, det sägs ju att, man brukar säga ibland att ja, men Facebook kan bestämma vem som, de vet så att säga, Google vet vem som kommer att bli USAs nästa president innan det. Men man kan liksom gå ett steg längre och säga att ja, Facebook skulle kunna bestämma vem som ska bli president genom att så att säga, påverka vilket flöde av information som man faktiskt, det är ju inte så att säga så att du får alla dina vänners kommentarer och sånt liksom bara rakt upp och ner, utan det är ju algoritmer som styr vad du exponeras mot, och du kan exponeras mot olika saker. Hur ser du liksom på de maktförhållandena där, och hur kopplar du det till, så att säga, du är ju mycket inne på liksom användarnas makt och vi måste göra det här, och liksom, hur förhåller det sig till, så att säga, den tekniska värld vi ser nu här, de tjänster som finns och den makt som finns över dem? Är det användarna som har makten över dem och använder dem liksom på bästa sätt, eller är det liksom, är de i själva verket utlämnade till tjänstetillhandahållarnas bestämmande? Ja, både och, skulle jag säga. Ja, men jag tror att vi kan påverka, vi som användare och kanske vi som användare och utvecklare kan påverka mycket mer än vad vi tror. Saker tenderar att förändras ganska snabbt på nätet, och det som känns som infrastruktur idag, som Facebook kanske då, kommer ju inte att göra det om liksom 2 år. Och jag tror också vi missar, Facebook gör ju, skulle jag säga, ett strategiskt stort misstag att krångla till det här med länkar, och i synnerhet att göra att länkningen är mångriktad både in och ut, är smidig, för det innebär att det blir liksom färre länkar totalt, och det är det som är valutan. Så det är, jag tror de verkar mycket större och kraftfullare än vad de faktiskt är, och det här kommer jag ju få äta upp, men och vi, de kommer väl, de, det går så oerhört bra för dem nu, och de är ju inne på någonting väldigt, de kommer säkert, vi kommer väl få leva med dem ett tag till, och det finns ju fördelar med Facebook också. Men ja, nu ska vi se, vad var du frågan? Ja, precis. Vad gäller tjänsterna? Jag har väl, en sida av mig är ju så där, vi kan skapa tjänster och de kan bli lika stora som Facebook, förutsatt att vi inte ändrar på grundförutsättningarna, som med att liksom nätneutraliteten funkar. Det tycker jag är helt avgörande. Och kanske ännu mer än nätneutralitet, att vi har ett överskott av uppkoppling, vad vi än ska använda det till. Ju mer, desto bättre. Det är nästan som en annan metod att hantera nätneutraliteten. Om vi inte kan lagstifta om det, eller om det inte funkar lagstiftning, så är det att ösa på. Bygga ut så mycket uppkoppling i kvarteret som möjligt och till alla andra kvarter och kommuner. För då kommer inte det spela lika stor roll. Men det... Ja. Mm. Ja. Ska vi se. Varsågod, en fråga här. Ja, det är en anslutande maktfråga. I migrationsinfo, görs någon värdering av informationen som läggs ut? Ja, det gör det ju. Vi försöker ju att vara så, ha ett så vetenskapligt förhållningssätt som möjligt. Och det gäller all vår verksamhet på Forus, att vi liksom ska arbeta vetenskapligt. Men vi har finansiärer,
det påverkar ju på något sätt, även om vi jobbar för att det inte ska göra det. Ambitionen med vår verksamhet är att driva opinionen i en grön och liberal riktning. Och det kan ju tolkas precis hur som helst, men det är ju en typ av riktning ändå. Så att, ja, det skulle jag säga. Och jag tror men jag ser mycket av trafiken är ju från avpixlat och vad det nu kan vara, olika typer av främlingsfientliga ställen. Så det används ju, det är inte så... Ibland kan man läsa kommentarer från någon som är så här, ja, men det där är fakta som har publicerats av liksom etablissemanget. Det är inte ja, den typen av kommentarer. Men det var väl en chock första dagen när vi släppte det här. För då kom hälften av trafiken från vad nu avpixlat hette innan det blev avpixlat. Ja. Och då undrade vi, liksom, herregud vad har vi gjort? Nu ja, hjälper vi en massa galningar. Men så insåg vi också ganska snabbt att så här, det var ju det här som var poängen. Alla jobbar utifrån någorlunda ett faktaunderlag. Så är det. Mm. Vad säger? Ja, vi tar. Just det här makten i länkandet. Det finns ju en enorm kraft i det, men det finns ju också risker med det. Dels som Dan Sinker tog upp igår, just den här urvattningen, att det handlar om den stora massan, utan det handlar om alltså frågor som inte får väldigt mycket länkar eller väldigt mycket klickande. De kommer inte upp, så det finns ju en risk med den här urvattningen, att det är lägsta... Katterna, de som är söta katter. Minst precis. Ja, gemensamma precis. Nämnare, nej. Nej, ja, nu står det still i huvudet på mig. Men just det här att det är som den breda massan vill ha. Det andra är ju det här med risken med astroturfing. Att det man... Att när stora intressen förstår eller har förstått att det här är ett sätt man kan nå ut till folk med, så skapar man kampanjer som ser ut som då gräsrotskampanjer. Men det finns antingen väldigt stora politiska intressen bakom eller stora kommersiella intressen bakom. Har du några reflektioner kring det? Ja, en grej är väl det som Ethan Zuckerman var inne på, att liksom ljus är ett verktyg för att hantera det, att belysa de här sakerna så mycket som möjligt. Astroturfing är ju liksom, eller vi på Forus jobbar ju med en massa miljöfrågor och då finns det greenwashing, man försöker framstå som miljövänlig. Och det är ju typiskt så att det kan lyckas en stund, men sen när man väl belyser det här om och om igen så... Då liksom försvinner det efter ett tag. Men det är ju det är ett trögt sätt. Det går att påverka väldigt mycket på kort tid och det är svårt att stoppa. Jag skulle nog säga att ömsesidighet, om vi är det här är inte så kraftfullt, men att vi försöker vara, och det tycker jag liksom om man ser på vad heter det? Ja, men på ishockey.se och på jag tänker .se, men det heter ju något annat. Är ju liksom som ett föredöme att man klart och tydligt försöker beskriva vad är det vi håller på med, vad är det här för någonting. Man vill vara så öppen då, eller transparent, inte bara tekniskt, utan folk måste förstå informationen. Så det får man ju jobba med. Det är redaktörsarbete mer eller mindre. Och det är jätteviktigt. Det är ju liksom, ja, det är som migrationsinfo är ju, om det är någonting vi har jobbat mycket med, så är det ju att liksom försöka fånga vad är det som sägs här i det här, i de här tabellerna eller diagrammen liksom, och beskriva det i någon ingress så att folk kan se okej, det här ja, göra skillnad. Men nej, det är nog få quick fixes och mer grundläggande ja liksom jobb. Och då som jag försökte säga här, att jag tror en flaskhals idag som saknas är liksom pedagogiskt formulerad information. Det behöver vi så mycket som möjligt av, inte minst för att påverka opinionen, liksom att man fattar att det här är någonting bra. Ja, liksom, och till skillnad kanske från löpsedlar och vad det nu är som rycker i en så oerhört effektivt. Och så. Någon ytterligare fråga?
En sista fråga från mig då, annars. Om man tittar på integritet så diskuterar ju en del och liksom olika begrepp och förståelser av integritet och så. För att koppla ihop till det här liksom centraliserade tjänster kontra decentraliserat. Hur ser du på så att säga, min bild av integritetsutmaningarna med de här stora tjänsterna är ju att de drar till sig, de är väldigt populära som du varit inne på, liksom, drar till sig mycket folk, man lägger mycket tid där, man klickar på saker, man kommunicerar med folk och därmed så får de en väldigt fullständig bild av oss som person, och det kan man ju tycka vad man vill då, är det ett problem eller inte ett problem. Sen har man ju då att ja, det blir väldigt attraktivt för stater och säkerhetstjänster eller någonting att koppla på där och hämta ut den här informationen. Mm. Kombinerat med den här tanken att man spar allting för alltid, för det kan alltid vara bra att ha. Och det, är liksom, det gör att algoritmerna blir bättre om vi spar allting bakåt i tiden och så vidare. Hur ser du liksom på de här, nu kan man diskutera, är det liksom ett integritetsproblem eller inte, men hur ser du på den här utvecklingen och liksom, hur ska man som enskild förhålla sig till den? Kan man förhålla sig någonting? Ska man kräva lagstiftning som skyddar mot olika saker, eller ska man genom sitt eget beteende så att säga mer värna sin egen integritet, eller är det inget problem överhuvudtaget? Jag höll på att säga, i den här frågan är inte jag så grön och liberal nästan, för jag tror att det behövs ganska stora samhällsinsatser. Att vi, eller det är som en kombination av individuella val och insatser och samhällsinsatser. Och jag vet inte riktigt vad de ska bestå i, men jag kan bara konstatera att i många av de här fallen är vi extremt svaga som individer. Och det kan ändras med när det blir andra tjänster som kommer. Men som ett exempel så kan vi se på hur Facebook och Google Plus hanterar identitet. Och det här finns en jättebra video med Moot, killen som skapade 4chan, som beskriver på 10 minuter om att identitet är liksom prismatiskt. Det är inte så att vi är en person här och en person på Facebook, utan vi har väldigt många olika prisma då, liksom. Vi är olika personer i olika sammanhang, och det där klarar inte de här tjänsterna av, eller de fattar inte att vi människor funkar så, och därför har de inte heller utformat tjänsterna för att ta hänsyn till det. Och han tycker ju att Twitter hanterar det klart bättre. Där kan man skapa flera konton, man kan vara liksom ha flera identiteter. Och vi kan ju se på nätet, vi kan se 4chan där man kan vara anonym. Det är ju som en sån. Alltså det är som en brist på liksom, tjänster och verktyg för att hantera människor som vi faktiskt funkar. Och det tror jag det är en sån här grej som kommer att utvecklas med tiden. Man ser, nätet är ju ganska bra på det att inte att förstå, så är det. Men däremot att lite gradvis så märker man att det här funkar inte riktigt. Och jag kan känna så med Facebook. Om det är något som är liksom hotar dem, så är det ju att de inte riktigt är aligned med hur jag funkar. Men jag kan tycka, som en kanske konstig parallell, men här i Sverige så tycker jag myndigheter borde vara mycket, mycket bättre på att göra saker praktiska och enkla och som relaterar till oss på ett identitetskorrekt sätt och som på något sätt, man skyddar ju integriteten i någon bemärkelse. Det tycker jag man har fått upp ögonen för, men man är så jäkla trög med att göra saker. Skatteverket är väl kanske bäst, men det är liksom, det finns enormt mycket som att göra som bättre, som relaterar till oss bättre som människor. Och det fungerar ju också som lite som mallar för alla andra, att så här kan man göra. Och det borde ju finnas öppet tillgängligt så fort en myndighet gör någonting, både kod och data, fast inte då om det riskerar att bli jag kommer inte ihåg vad den här tjänsten hette, men där man kunde kolla upp om folk var vilka Lexbase. Ja, just det, Lexbase. Det måste man ju titta på i förväg såklart. Ja, men liksom, men ja.
Ja, spännande stora frågor. Vi kommer att borra lite mer i det här med några intressanta personer i panel här efter lunchen. Men tack så mycket till dig, Rickard. Tack. Jätteintressant.